Jag satt under dagen och läste en tidning, en dag så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar jag drömt, som en efter en tagit slut. Då såg jag en bild på en pojke, som idag skulle varit en man. Han springer sin väg ifrån gänget, men ifatt honom snart det kom fram. Det slår honom blod, det sparkar och slår. Han ensam har inte en chans. Han stod för sin åsikt och kämpade väl, men slutligen sitt mål det når. Nu ligger han stilla i diket, med en blodig och avskuren hals. Och gänget det skrattar och springer ifrån, och Daniel finns någon rättvisa alls. 20 år har passerat, men alla vi minns en pojke som ändå blev man. En man som idag skulle stått för sitt land, för allt han tror på, familj och varför han finns. Och jag började darra i vånda och nöd. Jag skakade av rädsla och skräck, för jag visste ju alldeles tydligt och klart, det var vår egen framtid jag sett.